Det är lite som att gå på krogen MySpace. I min tes. Det är så att man får se på band. Sitta och prata med folk. Skaffa nya kontakter. Slipper bli full. 2 miljoner band och 100 miljoner användare. Ikväll surfar musikbyrån på MySpace. Sajten som revolutionerat musikvärlden. Hej, ja, vi ska tillbringa hela kvällens program ute på nätet. För årets största snackis i musikvärlden. Det har inte varit någon ny hiphop-hybrid eller det faktum att Pete Doherty både knarkat och legat med Kate Moss samtidigt. Nej, 2006, det är året då internetsajten MySpace har vänt upp och ner på hela musikbranschen. Det handlar om en community-sida där man som medlem kan lägga ut sina låtar för gratis lyssning och nedladdning. På bara några år har det blivit det bästa sättet att hitta ny musik och samtidigt en väldigt smidig väg för musiker att nå ut till hela världen. Under kvällen så träffar vi några av artisterna som gått från totalt okända till toppen av listorna via internet och MySpace. Bland andra då Lily Allen, Cassie, Arctic Monkeys och Englands hetaste up-and-coming band, Klaxons. Men vi ska börja hemma hos Annika Hello Seyfried Norlin, en MySpace-narkoman som till och med satt upp regler för hur mycket tid om dagen hon får tillbringa på nätet. Hur skulle du beskriva ditt förhållande till MySpace? Jag skulle beskriva det som det en alkoholist har till alkohol. Och att jag just nu är i en period där jag försöker dra ner på beroendet. Nej, men att det är så, allting är så himla enkelt och liksom det är så lätt att komma åt det. Så att jag har tenderat att sitta alldeles för mycket och kolla efter ny musik och så. Jag sitter egentligen inte nästan någonting och fipplar min egen sida, utan det mesta jag letar andra grejer. Ja, jag har en 15 minuters tidsgräns nu. Jag har suttit på MySpace i 15 minuter så det måste ta slut. Ska vi ta och kolla lite hur den ser ut så där? Min sida? Ja. Det kan vi göra. Här är en ful bild på mig som Maja tagit när vi spelade Linköping. Här har jag lagt upp 4 låtar som man kan ladda ner gratis. Senast jag la upp en låt som heter The Quiz som var väldigt tänkt att den här ska vi använda och lägga ut just på MySpace för att den kommer att funka på internet lite så. Varför då? Eller varför skulle den kunna funka på internet? Om man är MySpace och internetnörd som jag, så sitter man och lyssnar på väldigt mycket musik hela tiden. Då så kanske man inte orkar lyssna på hela låtar, utan då kanske man bara lyssnar på 30 sekunder av någonting. Och då behövs det någonting som sticker ut. Och The Quiz börjar till exempel med knäklapp. Så då blir man så här, vad är det här för någonting? Istället för att det ska börja med någon slirig gitarrslinga som kanske är vanligt. You look nice, alright, and I like the way you nod after everything I say, like it actually means something to you. And I like your record collection, Townsend Jens with a hint of Ricky Lee. And you cleaned up the bathroom, made a really nice suit, but a bit too much sci-fi in your shelf with DVDs. But there are things you need to know about me. I'm weak right now, so weak right now. I need proof for a dare to open this heart, so I prepared a quiz for you. Idag har jag fått hej, jag tycker dina låtar är superfina, dina texter så fint ihopsydda och härligt producerade. Tack för det, Klara. Det är väl nästan bara snälla kommentarer som kommer in, kan jag misstänka. Ja gud, det är därför MySpace har blivit så stort, för det är liksom ett ryggdunkande utan dess like. Det kan vara vad som helst. Det är 3 pensionärer från Jordbro som spelar näsflöjt. Så kan det ändå komma in liksom någon sån här Texas-amerikan som bara, great stuff man, thanks for the ad.
Alltså anledningen till att jag verkligen älskar MySpace, det är ju på något sätt att det är så otroligt enkelt så att alla kan använda det. Det är nog ingen som inte skulle klara av att lägga upp en låt på MySpace, för det är så superenkelt. Jag tror vi har passerat dina 15 minuter för länge sedan, så vi måste nog gå ut nu. Ja.